Lyssna på någon som uppträdde. Det var fantastiskt. Och jag var lite rädd för din heshet, men det där var ju perfekt. Tack så mycket. Alltså, resa min vän. Nu känns ju sådär midsommarstänger och röda hästar och lappar liksom. En ocean bort. Hade jag haft en remote-kontroll så hade jag velat spela fram och tillbaka numret. För jag säger bara en sak. Det är en varning för världsstjärna på dig. Tack så mycket, tack. Jag tycker du har en sån här härlig Shirley Bassey-kvalitet. Det var hon som var rösten i alla Bond-filmer. Du vet hur man ser kvinnligt elegant ut. Du har den där lite röka stämman som passar perfekt i den här låten. Geografiskt så ligger New York väldigt långt ifrån Vegas. Men vad spelar det för roll? Jättebra.